På sina ben rullar. Vad tror du det är? Vad tror du? Vad tror du det är? Mm. Ska vi ta ett? Ja, det tycker jag också. Så, ja. Kan vi gå upp där? Nu har vi gått ifrån Fagbo församling upp här till Björken. Så då befinner vi oss på baksidan av familjecentralen Björken här i Fagbo. Och här är det korvgrillning och dans och lek. Tipsrunda från biblioteket. Ja, och vi har ju tur med vädret. För sjätte året i rad så är det uppehåll och vi kan vara ute och njuta. Glada föräldrar och glada barn. Och vi är också glada. Ja. Och detta gör vi ju för att fira internationella barndagen och gå för världens barn. Barnkonventionen ligger ju till grunden för allt arbete vi gör. Och därför tycker vi det är viktigt att vi får uppmärksamma det tillsammans.